bet man prāk šī sadarbība ar Dinamo Rīgu vienmēr ir pietiekami pasākums un sekot līdz. Der it all. Oh, it was out, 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 Charlie. Det är lite fint passningsspel till den här och ska nu utöka till 2-0 via nummer 10. Och ja, det är säkert svart spelet. Tagad kļūda aizsardzībā Galoha un neizpēc! Un Hitsan Ropas, viņš anda sīdā no dē, nulē! Det är en halv som är en utgift där. Det är en utgift där.